köra lite då, idag. Tanken är planerade pauser i tre. En uppsamling bortåt, sen lunch, och sen en uppsamling tillbaka i princip. Sen kommer det säkert nog mer, någon stul eller någonting. Vi har med oss lite tändstift och grejer om det skulle vara så. Eller jag har. Vi ska försöka hålla typ struthastighet. Thank you.